Jag är väldigt glad över att du har skrivit den här boken. Av två skäl. Wigforss är en person som vi inte får glömma av en lång rad olika skäl. Och du har förmågan att fånga Wigforss på ett sätt som gör att det är roligt och spännande att läsa. Och därför tror jag också att den här boken kommer att spela långsiktigt en stor roll. Så det är det första jag vill säga. Och så ska jag väldigt kort bara ta upp några aspekter på Ernst Wigforss. Jag hade förmånen att träffa honom väldigt tidigt när jag var med i den socialdemokratiska studentklubben i Lund. Vi upptäckte ju snabbt att Wigforss bodde på Lokförargatan 10 tror jag var, så vi tog oss dit och blev mottagna av Eva och Ernst och började tala, och sen bjöd vi in honom, vi hade en studiecirkel, han kom, och också till lite större möten. Han var inte svårövertalad, bland annat av det skälet att han kände sig lite hemma i det här och tyckte att vi var efterföljarna. Han var intresserad av vad vi tyckte. Sen när jag var ordförande i SSU och vi skulle öppna kongressen 1961 tror jag det var, möjligen var det kongressen 64, så plötsligt smyger Ernst Wigforss in och sätter sig långt bakut på kanten. Och när jag går ner då och hälsar på honom och säger att nu kommer presidiet och hälsar er välkommen. Nej, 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 ni ska inte bry er om mig, jag vill inte synas, sa han. Men det var ju inget, det blev ju stående ovationen naturligtvis för Ernst Wigforss. Det var också hans blyghet, och han var intresserad, men han skulle inte vara märkvärdigt. Men vi var alltså oerhört stolta att Ernst Wigforss var intresserad. Partikongressen kanske han inte gick till, men han kom till SSU-kongressen. Och sen något år senare, 62 tror jag, bestämde vi oss för att vi skulle bilda föreningen Nordens socialdemokratiska ungdom, FNSU. Alltså alla de socialdemokratiska ungdomsförbunden, inte bara en samarbetsorganisation utan ett nytt nordiskt förbund. Och då tänkte vi måste ha en bra start, och den var i Köpenhamn. Och vi frågade Wigforss om han skulle kunna tänka sig hålla det stora inledningstalet och högtidstalet. Ja, han åkte över till Köpenhamn och höll en lysande socialistisk föreläsning inför andäktigt lyssnande socialdemokratiska ungdomar. En sak som måste jag säga var helt ny för mig. Man har ju sett Wigforss kanske på lite distans, och den här ljusgestalten just som du var inne på också. En god, snäll och ödmjuk person som liksom stod över politikens rävspel och intriger och liknande. Men det här jäkla humöret som han uppenbarligen hade, det var nytt för mig måste jag säga. Och det är väl säkert som Ingvar säger, att En bra politiker, oavsett om han är en snäll människa, måste också ha en form av hårdhet. Branting var också en bevittnat vänlig och snäll person som ofta lät sig utnyttjas av omvärlden. Inte minst lånade han ut pengar så att han själv blev barskrapad trots att han ärvde en stor förmögenhet. Men han var också känd för att när det verkligen behövdes kunde vara fullständigt hänsynslös. Jag pratade med Ingvar när jag arbetade med boken, och du sa ju väldigt klokt att när Wigforss väl hade bestämt sig, han tog allting för och mot och så, men när han väl hade bestämt sig, så hade han bestämt sig. Och du sa också att han hade den unika förmågan att kombinera idealistens dröm med politikerns verklighetsuppfattning. Och jag tror, alltså Tage Erlander kallade ju då Wigforss för Sveriges största politiska geni genom tiderna. Säg vad man vill om det, men det är just det han syftar på. Den här märkliga kombinationen. Jag tror faktiskt att det är väldigt, väldigt svårt att hitta sådana människor. Men när de kommer fram så tror jag faktiskt att de har förmågan att ta sig fram även idag.
Det tror jag faktiskt att Wigforss skulle ha klarat av. Han var så pass duktig på makt. Samtidigt som han var ideolog. Och jag tror att det som gav honom den här styrkan var mycket hans kristna uppfattning. Att han menade att det hade ett högre syfte. Att skapa ett samhälle där människor mår bra. Att skapa ett samhälle där alla är inkluderade och får vara med. Blev det så? Nej, vi vet att folkhemmet hade baksidor. Steriliseringsprocesser, hur man behandlar romer och så vidare och så vidare. Det var inget perfekt gudsrike. Men man hade i alla fall en vision, en tanke. Och har man den övertygelsen att det här är inte bara politik utan det också det har ett högre syfte. Så kan man komma väldigt, väldigt långt. Wigforss kallar ju sitt eget häftighumör för att han blir en Jehova, skriver han. Det kan man se vad man vill. Men jo, jag tror faktiskt att Wigforss skulle kunna ta sig fram här idag. Eller vad tror du? Jo, jag tror faktiskt att den här gruppen som Magdalena nu har tillsatt och som jag delar uppfattat att det är precis rätt tänkt och det är rätt tillfälle. Vi är i ett skede nu då vi måste på ett ganska grundläggande sätt ställa oss frågan vart är vi på väg och vad är målsättningen? Hur ska vi ta oss framåt i den riktningen? Och jag tror att de som ska jobba med det här skulle göra väldigt klokt i att läsa din bok faktiskt. För att se vad man kan lära av Wigforss sätt att arbeta. För jag tror att det är faktiskt rätt tidlöst mycket av det han kom fram till, hur han tänkte och varför man måste engagera sig. Det du pekade på också, hans nästan brutala avståndstagande från marxismen, det var ju väldigt modigt gjort på den tiden. Jag menar, där frasmänniskor måste ha gått i taket när Wigforss uttryckte sig på det sättet. Jag tror att en av de saker som man borde titta på till exempel i det Wigforss argumenterar rätt sent i Wigforss är de provisoriska utopierna. Där han säger att ja, men det är inte nödvändigt att vi visar upp hela lyckoriket just nu. Vi har friheten, jämlikheten, solidariteten. Men vi måste kunna presentera för människorna på lagom avstånd vad vi tycker är utopier på vägen, om man säger så. Och jag tror att vi är där idag. Vi behöver utopier på vägen. Det är för mycket att sticka upp fingrarna i luften. Det är för mycket beroende av media. Jag ursäktar journalister som säger det. Och hur de styr inom politiken och har tagit över valrörelserna. Vi måste få fram en diskussion om vilket samhälle vill vi ha. Och det är faktiskt så att om man lägger upp ideologin på det sättet så kan man få igång en fantastisk diskussion ute på en skolklass med 17-18-åringar. Går man dit och säger att man ska prata om politiska ideologier kanske de gäspar. Men börjar man att ställa frågan, vilket samhälle vill ni ha? Hur skulle ni vilja ha det när ni blir vuxna, när ni blir gamla? Och man får kanonbra diskussioner. Så om partiet går in på den vägen inspirerar Wigforss, då tror jag det här kan bli riktigt intressant material. En snarlik tanke handlar ju om, som jag kanske också hade velat se möjlig lite mer av. Politiken är ju som vi alla vet full av grupperingar och kotterier och informella nätverk och kompisgäng och liknande som ideologiskt eller av andra skäl håller samman. Men Wigforss verkar inte riktigt höra hemma i den världen. Han verkar liksom stå utanför. Han verkar som en monolit som klarar sig ändå väldigt bra i politiken. Men hade han verkligen inga djupa nätverk som hans kollegor i regeringen uppenbarligen hade? Undén kanske, ja. Jag skulle nog hävda att han hade det. Och det demonstrerar han ju när
Möller striden äger rum, att där mobiliserar han ju sina nätverk. De går runt och går till operabaren med nyckelpersoner, Sköld och så vidare, och säkrar nätverken. Och Wigforss nätverk var ett, kvinnoförbundet som var mäktigt och stort. Två, SSU som var mäktigt och stort. Det var hans, och fackföreningsrörelsen, där han var väldigt stark. Och det var ju inga, det var inte småpotatis, eller hur, Ingvar? Nej, och sen hade han ju han hade ju en väldigt nära vän alla år, och i regeringen och utanför regeringen, och det var Östen Undén. Ja. Det är någonting som någon annan skulle kunna gå på djupet med, det samspelet mellan Undén och Wigforss. Och de var ju otroligt spännande personer båda två, och utan dem hade Sverige sett annorlunda ut. Det finns ju en tendens att sådana här biografier blir sort hjältehyllningar, att bli glorifierade rätt av folk som inte har några svagheter alls, utan som man blir väldigt förtjust i. Jag drar mig till minnes att jag under den här perioden växte en del med Gösta Rehn, LO-ekonomen, som var verksam samtidigt delvis som Ernst Wigforss. Han brukade säga att ungefär så här, att ja, Wigforss, jag är överskattad. Snacka går ju. Han kunde skriva om socialismen, men så fort han blev finansminister så lärde han syssla med att sänka bolagsskatter. Har du skrivit en panegyrik? Har du skrivit en hjältehyllning? Eller har du någon distans till föremålet? Tack för den frågan. Den är väldigt bra. Det där har varit mitt stora huvudbry som historiker. Det vetenskapliga problemet att skriva en person som jag desperat försökte hitta något baksida hos. Det var nästa fråga jag får när jag berättar att jag jobbar med en bok med en kikvård. Så ja, han var väl otrogen. Han hade väl otrohetsaffärer. Nej. Han älskade sin hustru Eva, och de hade en fruktbar relation hela livet och delade både liksom politik och så. Då blir människor besvikna. Liksom. Man vill ha Per Albin Hansson, två familjer och en älskarinna. Liksom. Köp hade jag, han inte visst drack. Men jo, ett mörk... Så att vetenskapligt för mig, man får helt enkelt förhålla sig till källmaterialet. Det är det man har att göra som historiker. Och källmaterialet, det är en väldigt ljus bild som framträder. Det är spännande man får ta, så att säga. Det är inte med Christian Günther, för han var ju inte så utrikesminister runt liv. Han var inte en guds bästa barn alltid. Men Wigforss hade förmågan att krossa människor när han ville. Och jag tror inte det är en slump att vi sitter här i ABF-huset där det finns Per Albin-salen, och det finns Kata-salen, och det finns Sander-salen. Alltså Sander grundade ABF. Men det finns ingen Wigforss-sal här. Än så länge. Än så länge. Och det tror jag beror på att Wigforss krossade saker, som du sa, Ingvar. Över Ålandsfrågan då, 1939. Och det är då, det är en process där både Sander och Wigforss kommer ut som förlorare. Obehärskade Wigforss, som då helt och hållet... Sander säger i samlingsserien, jag ska uppfatta det här som ett misstroendevotum, och då kommer det som en pistolskott från Wigforss. Rätt uppfattat! Och det är också så att han hade kunnat gå snyggare fram med Gustav Möller, eller hur, Ingvar? Det var inte nödvändigt att förnedra Gustav Möller så som sker då 1946. Så där har vi ändå liksom ett mörkt drag hos Wigforss. Han kommenterade själv, han är förvånad över det. Men det korta svaret på din fråga är naturligtvis, som historiker har man källmaterialet att utgå efter, och hittar ingenting graverande. Och Gud ska veta, som Ingvar säger, att folk har försökt hitta på graverande saker av Ernst Wigforss. För att vara hatad som få andra. Men när jag då kontrollerar de här utsagorna som då försöker skicka ner en Wigforss och svärta ner honom, så visar det sig att de faller ju, eftersom det är inte sant helt enkelt. Så då får det bli ett hjälteporträtt då. To be published and damned. Jag tycker det finns
när du efterlyser ett namn som måste nämna innan vi går därifrån. Och det är Dag Hammarskjöld som ju blev en mycket nära och förtrogen medarbetare till Wigforss. Där man då skulle kunna tro att han hade valt vem som helst utom Dag Hammarskjöld. Men från denna högborgerliga släkt och med pappan som varit hungerskjöld och alltihop, så struntar han totalt i den bakgrunden och tycker att Hammarskjöld har intressanta ekonomiska synpunkter och de förblir också vänner och utvecklar politiken. Det är en annan sida av Wigforss, alltså att han kunde vara totalt utan fördomar i sitt sätt att arbeta. Och att detta inte väckte mer kritik i partiet har jag också funderat över. Det måste bero på Wigforss att han tog Hungerskjölds son och in i som statssekreterare i sin närhet. Och det var också hans mod och hans styrka och moraliska uppfattning som är intressant att fundera. Undén, Hammarskjöld är ju två personer som spelade en väldigt stor roll.